Så här ser man torped A, så gröna är utan bromskraft och den blå som ligger under är med bromskraft. Så vi kör den här, så ser vi att den här tog ju längre, den gröna utan bromskraft tog längre att landa, den blå kom först. Notera också att blå har en asymmetrisk bana. Den bromsar upp väldigt fort i början, för bromskraften är proportionell mot minus hastigheten. Och sen så går den ganska lugnt mot slutet. Vi kan också stega igenom baklänges. Om vi backar lite grann så ser vi att när vi kommer hit så ser vi att det först så åker de tillsammans. När som hastigheten är stor i början så bromsas blå väldigt mycket. Och sen mot slutet så är det hastigheten något mer lik. Alltså rörelsen är något mer lik. Vi kan också titta på det och lägga ut spåret efter dem. Och då ser man lite mer tydligt att här är ganska, det är lika, ungefär lika stor avstånd här som här. Medan det är korta avstånd mellan de här, det ser långsamt här uppe. Och så är det symmetriskt kring topppunkten för den som är utan bromskraft. Den med konstant acceleration. Men sen här är inte symmetriskt, det går väldigt fort i början. Det bromsas upp och sen så är det ganska långsamt på slutet. Så det är mycket långsammare här än vad det är där. Då ser man tydligt om vi backar tillbaka att så går det ganska långsamt där för blå. En gång till. Och så svänger den där, svänger den.